Vi står och pratar om vad man brinner för. Man kan brinna för många olika saker. Malin, du brinner för smutsiga skor. Ja, men jag har ju så enormt bra tips. Så jag vet att jag känner att det här måste vi hinna, det här måste vi hinna. Ja. Så att nu kör vi, Nu kör vi. Det handlar i alla fall om sommarskor som Precis. Man använder barfota oftast. Och då doftar de hemskt. Fruktansvärt. Och det man kan få bort det med som är så jättebra, det är bikarbonat som jag har här i. Och då strör man bara det i skon. Låt det gärna stå över natten. Och men så skakar man inte skorna då? Nej. Så här, låt dem stå över natten, ta dem nästa dag. Doften har försvunnit, eller lukten har försvunnit. Men vad har bikarbonatet tagit vägen? Därför att det expanderar, därför att oftast när du får fotsvett i fötterna eller i skorna, då blir det ju det, då blir ju fuktiga. Och det måste du ju få bort. Du kan ju aldrig få bort någonting så länge du har fukten i. Du måste få bort fukten. Och det bästa du kan göra det är faktiskt bikarbonaten. Så att som tar bort fukten, du kan också stoppa i lite tidningspapper i skorna. Och det suger ju också upp. Så. Och sen när du har fått bort fukten, då kan du använda här, har jag lite kaffebönor. Ska kaffe också? Ja, lite kaffebönor. Känner du? Det doftar ju enormt. Ja. Och så sen kan man slå i det här i. Och låt det här stå. Och det är allting. Du behöver inte göra någonting själv. För det är det du vill. Du vill ju att det ska vara enkelt. Det ska ju inte vara krångligt. Du kan också ta lite aktiv kol. Men vänta, ska jag ha i allt det här i skorna? Alltså först bikarbonatet, sen tidningspappret och sen kaffebönorna. Om du inte vill ta i bikarbonat, då kan du då istället ta tidningspapper, för det suger ju också upp. Så antingen eller? Antingen eller. Jag förstår. Eller sen när du har tagit bort det här och känner att det doftar, ja men då kan du ju ta i lite kaffebönorna i där. Eller den aktiva kolen. Det har du ju här nu på sommaren. Du har ju grillat. Innan du grillar, tar kol, stoppar in påse och stoppar i den där, låt den ligga över natten. Så jag ska inte sticka hål eller något på, utan den ska vara helt intakt den där påsen? Det är ofta så kommer, den är ju inte helt här. Nej. Så att du kan ju göra små hål i den. Och kolet suger också bort fukten? Nej, det suger lukten. Doften, ja. Det är doften som du får bort. Okej. Okay. Men jag måste fråga igen om jag behöver inte dammsuga upp bikarbonat. Nej, men du gör det bara så här och så skakar du ur det. Så att det är inga problem. Man inte går runt med bikarbonat på fötterna när man ska gå in någonstans. Nej, det tar man ur. Det är inga problem. Okej. Okay. Ja, men det var ju jättebra tips. Det här så är att, jättebra. Vädra, det hjälper inte. Nej, det gör det inte. Ofta så gör det inte. Och man säger så att jag kan ställa ut skorna, men du får ju fukten, du har ju fukten i luften. Så att ta tidningspapper, det är ju jättebra. Det här är ju också bra när du ska förvara skorna inför vintern. Och så här doftsprayer som man kan köpa i handen. Varför ska du använda det? Köpa det vet jag inte. Nej, det behöver vi inte. Nej. Och sen är det också väldigt bra när skorna är fuktiga. Använd skoblock. Det är jättebra till dina skor. Väldigt, väldigt bra. Annars blir de så oformliga. Det är bra. Jag är dålig på att använda skoblock. Så det här är faktiskt jättebra att använda. Mycket, mycket bra. Vad är det här för något då? Här har jag gjort, det här är så bra. Här har jag vatten, tvål som jag har nu skrapat ner. Det är bara vanlig barnängens tvål. Ja. Och så har jag tagit i lite annan olja. Annan tvål går bra också? Ja, det går absolut bra. Vilken tvål du vill. Mm. Så att, och sen så har du lika mycket av allting. Lika mycket vatten, lika mycket tvål, lika mycket olja. Tvål, vatten, olja. Ja, och du ser ju hur det här ser ut. Det ser ut nästan som klister. Ja. Så, ta det här. Jag har faktiskt gjort lite grann här som du ser här. Du ser skillnaden här. Ja, den där är mycket vitare. Ja, och det har jag använt den. Och den här skon är inte så vacker. Den är så smutsig. Nej, de ser ju lätt ut så här efter några veckor. Det är ju så här de ser ut oftast. Ja, men det är ju det. Så vill man inte ha dem. Nej, och då tar man bara den här svampen. Så. Drar här. Låt det ligga i lite grann. Gotta till sig lite. Det kan det gott få göra. Ja, det tycker jag. Ja, det tycker jag också. Ja. Gotta till sig så här lite grann. Och man kan vara ganska generös med dig. Ja, det här gör ju ingenting. Och sen kan man ju faktiskt då ta bort skosnörerna. Och de brukar jag faktiskt koka i, så tar jag diskmedel. Maskindiskmedel tar jag. Och så stoppar jag i skosnörerna där. Så får du koka lite, gotta till sig där lite också. Och då blir de vita och rena. Blir de vita och fina, så hela skon blir ju vit och fin. Men att slänga in dem i tvättmaskinen då? Ja, men jag rekommenderar ju inte riktigt det. Därför att ska du göra det, då ska du vara riktigt 100% säker att limmet är bra, så att inte limmet, att det försvinner eller att det släpper eller att sulorna här blir fula. Så att jag gör ju ren dem istället. Ja. Men jag tycker ju om att
arbeta lite så här. Ja. Så tvätta maskinen och lägga på elementet. Inte oh, bra. Nej, inte elementet. Oh, nej, nej, nej. Och det ska man tänka på faktiskt på. När man har, när skorna är riktigt, tänk om du varit ute i riktigt regnväder. Du känner att fukten, skorna är riktigt, riktigt blöta. Då får du inte lägga skorna på elementet. Utan stoppa tidningspapper, lägg dem så här på sidan och låt dem lufta och här och inte ställa dem så där. Jag kommer aldrig mer lägga dem på elementet. Jag lovar dig, Malin. Jag kommer inte våga efter det här. Tusen, tusen tack för fantastiskt värdefulla tips och råd förstås. Tack så hjärtligt. Ja, och missar man någonting så kan man se det i TV4 Play igen.